Declaring the word of the Lord.
Ämne, det är ju påsk och det är liksom en ganska givna områden man rör sig i påsktexterna, men dagens ämne heter segerns krona. Och Jesus, han kom på grund av
vår svaghet på grund av synden som skilde oss från Gud. Det som alla de här förbannelserna som du och jag råkar ut för, vare sig vi vill det eller inte, vi drabbas av det, vi drabbas av det som den här världen är och gör. Vi blir liksom, vi tar del av det som finns i denna världen, och Jesus kom för att göra någonting åt det här. Så att alla de här förbannelserna, alla de här synderna, alla de här skulderna, allt det här missgärningen som det heter, de här tunga sakerna som är en, liksom en stor skuld inför Gud, det kom Jesus för att tillintetgöra. Och det står så här i 1 Johannes 3:8: den som gör synd är av djävulen. Det är väldigt trevligt uttryckt. Och så står det så här i Romarbrevet 3:23: alla har syndat. Så är det någon här inne som kan säga att jag har inte syndat? Ingen. Om man nu ska tro på vad den här texten säger, så betyder det att vi alla är av djävulen. Det här är en väldigt positiv predikan. Känner liksom yes, vad härligt va? Ja. Men alltså konsekvensen av texten är ju så här att vi är alla av djävulen därför att vi alla syndar. Mm. Och djävulen har ju, till djävulen har syndat ända från begynnelsen, från början. Men Gud, eller och Gud som son uppenbaras för att han skulle göra slut på djävulens gärningar. Och Guds son uppenbaras för att han skulle göra slut på dessa gärningar som vi alla har tagit del av genom att vi alla syndar. Så vi alla är i ett hopplöst läge inför Gud. Hur vi än gör det så har vi alla syndat. Därmed är vi alla under den förbannelse, under den börda, under den missgärning, under den skuld gentemot Gud och garanterat gentemot andra människor också. Är det någon här inne som aldrig gjort någon annan människa illa? Hej. Så vi bär alla denna skuld, både mot Gud i första hand, men mot varandra, mot andra människor. Och vi kan ju förlänga det mot samhället. Vem har inte fuskat i samhället någon gång? Vem har inte kört för fort? Titta inte på mig. Så, och så vidare. Vi har alla syndat. Och det är poängen i den här texten, att vi har alla syndat. Men just därför att det finns någonting som heter synd inom oss som får oss att synda. Det finns liksom ett driv inom människan. Hur jag än vill göra rätt så kommer jag till korta. Det kommer en dag då jag tänker fel. Det kommer en dag då jag hatar någon. Det kommer en dag då jag syndar mot någon. Det kommer en dag då jag gör någonting fel, hur jag än försöker låta bli. Ingen undkommer detta. Det här är den orsaken varför Gud säger: jag måste göra någonting åt detta. Och då tänker han att jag ska besegra det som kallas synden, det som kallas skulden, det som kallas bördan, det som kallas det här som skiljer oss från Gud. Jag ska besegra det. Inte liksom så här. Vi kan tänka så här: jag förlåter dig för att du gjorde fel mot mig, men jag bär ett sår inom mig. Är någon som vet vad jag pratar om? Ja, det är bra va? Så att när jag liksom gör fel mot någon och så säger jag förlåt mig, så finns det ändå ett sår kvar och som behöver liksom läkas, och det kan ta tid och det kan vara svårt att få det här att läka. Så en del sår läks aldrig, utan det finns en del relationer där det blir så att jag förlåter men jag klarar inte av det i alla fall, därför att såren läks aldrig. Men så är det inte med Gud. Så när han tar itu med problemet så tar han itu med det, han säger att han ska tillintetgöra syndens eller djävulens gärningar, det vill säga förinta dem. Han ska ta bort dem permanent. Han ska liksom bryta det här som är den här tunga biten som vi inte kan göra själv. Och så kommer Jesus och
han vandrar här, undervisar, gör gott, hela människor, undervisar om Gud, Guds väg. Han talar om himmelriket, han visar vad himmelriket är, och som tack så blir han korsfäst. Och det här tycker jag är fascinerande. För det som såg ut som ett totalt nederlag i människors ögon på den tiden, lärjungarna var övertygade att nu är allt över. Vi hade hoppats på Jesus, han skulle komma, han var liksom vår, vi gjorde allt för honom, men nu är det över. Vi liksom, det är slut, det finns ingenting kvar, allt är borta. Det fanns de judar och andra som tänkte att nu kommer han som ska rädda oss från romarrikets ockupationsmakt. Han ska vara en politisk ledare, han ska bli en kung som hjälper. Och så var det någon som tänkte, vilka under han gjorde, han liksom fixade ju mat i flera tusen, här har vi han som fixar världssvälten. Så att liksom de hade stora förhoppningar på att Jesus skulle göra sig, han skulle göra så, och så dör han på ett kors. Och de tänker, det är över. Det finns inget hopp kvar, det finns ingenting kvar att hämta ur det här. Soldaterna hade gjort ett grundligt jobb och kontrollerat att Jesus verkligen dog. Jag tror djävulen firade sin yttersta triumf tillsammans med alla sina mörka makter. Så de dansade av glädje. Nu äntligen fick vi dit honom. Det som vi har letat efter ända sedan löftet i första Moseboks tredje kapitel för kanske 6-7 tusen år sedan. Äntligen får vi tag på han som kom. Äntligen har vi naglat det där som löftet. Gud sa att det ska komma någon som ska krossa ormens huvud, så här djävulens makt ska bli bruten. Äntligen fick vi tag på vem det var, och vi naglade honom, vi vann. Så jag tror de dansade av glädje och hade firat sin liksom seger med det här. Den krona de gav Jesus när de korsfäste honom var en krona av törne. Här har du din segerkrona. Och så tryckte de den på huvudet på honom så det började rinna blod överallt. Den här törnen trängde in i skallen på honom. Det såg verkligen ut som ett totalt nederlag. De religiösa ledarna firar att nu var det slut på han som störde den här perfekta religiösa ordningen. Du vet, det religiösa ledarskapet på den tiden är inte så långt ifrån det religiösa ledarskapet idag, om du går till Mellanöstern. Om du går till våra kulturer som kommer in i Sverige, och som har inte funnits så länge sedan i Sverige, de religiösa kretsarna heller, där man har stenhård koll på vad gör du, var är du, sköter du dig? Och har man stenhåll koll. Och de hade full koll på sitt folk och sa, äntligen blev vi av med han som uppviglar folket att inte göra som vi säger, utan få för sig att de kan höra Gud själv. Vilken skandal. Vi tappar ju makten, vi tappar pengarna, vi tappar ju inflytandet. Äntligen blev vi av med honom, det här störningsmomentet. Och jag tror de var glada att de äntligen lyckas få bort den här störningen, trots att när han dog så hände det som inte fick hända. Deras viktigaste religiösa symbol, nämligen in i det allra heligaste, som fanns ett 5 centimeter tjockt tyg. Förhängen, alltså tyg som var 5 centimeter tjockt. Är det någon som har försökt riva sönder en jacka med bara händerna? Försök ta ett par jeans och riva dem så här, om du håller dem dubbelt. Och så tänk dig, 5 centimeter tjockt tyg, det är ingen människa som kan riva den. Du kan inte ens ta ett svärd och rispa den. Du kan inte ta en sax och klippa den. Ingenting biter på 5 centimeter tjockt tyg. Du kan göra skottsäkra västar genom att bygga lager på lager på lager, för det är precis så den dämpar, det går liksom inte att ta sig igenom. Då när Jesus dog, när den yttersta triumfen för alla dessa mörka sidor sa, äntligen har vi honom, äntligen har vi vunnit, äntligen har vi stoppat honom där han är hemma, äntligen är vi av med han som störde vår perfekta ordning när vi hade kontroll på allt. När han sa så här, Fader, till dig överlämnar jag min ande. Det vill säga, han gav sitt liv. I det ögonblicket han gjorde det så brast det här förhänget som är 5 centimeter tjockt uppifrån och ner. Det brast i 2 delar. Och jag tror att den här överste prästen och hela det här rådet, de var rätt chockade.
Men detta är det skrämmande. Vi människor, när vi har fastnat i ett religiöst mönster eller i en liksom tankebana där vi inte vill gå ut ur, så kan vi förneka allt för att slippa bli störda i vår tanke. Därmed gör vi oss lika de religiösa ledarna som korsfäste Jesus. Jag pratade med en häromdagen vars en fru var det, vars man, hon har varit troende i alla år som jag har känt henne, så säger hon, hennes man var inte troende och han har aldrig varit, och han anser inte att han vill, alltså han tror inte att han, det finns inget att tro på, han är agnostiker numera, sa han. Och så sa hon så här, pratade om det, så sa hon så här till henne, ja men problemet är inte liksom allt det här han säger, problemet är att han inte vill tro. Det är hela problemet. Jesus säger själv så här: om man inte tror på vad Bibeln säger om Mose, så tror man inte ens när det står upp någon från de döda. Ingenting biter på en sån människa. Och det är väl märkligt hur man kan låsa sin tankebana och bara vara, nej, jag ska inte. Vill jag tro, så kommer jag hitta tro. Vill jag inte tro, så kommer jag inte tro. Vad jag än möter för argument, vad jag än ser, vad jag än upplever. Här upplevde för översteprästerna hur det här som var deras heligaste symbol, det allra viktigaste för allt som hade med deras religiösa tilltro och system att göra, det viktigaste tillträdet in i det allra heligaste som hette, det brast som en symbol på att ni har fel, ni håller folket bundna. Men Gud har bestämt att nu ska man kunna komma till Gud och höra själv och höra hans röst och få uppleva vem Gud är. Så Gud själv rev sönder den här, sa ni har fel, och ändå fortsatte de i samma bana. Nej, det här ska inte få vara så här. Det är konstigt hur hårda hjärtan kan ha som människor. Det fanns de som sörjde, de som hade satt sitt hopp till Jesus och hans ord från himlen. Det fanns de som firade för att de lyckades stoppa Guds frihet och begrava oroshärden i en grotta. De rullade en stor sten på flera ton framför graven och satte ut vakter för att ingen skulle kunna föra bort den döda kroppen. Där skulle den ruttna och försvinna. Men du vet, Jesus hade inte kommit för att starta en ny religion. Han hade inte kommit för att starta en ny religion eller en ny rörelse. Nej, han kom för att ge liv till alla som längtade efter att bli fria från sitt förflutna. Fria från de förbannelserna som drabbat dem och deras familjer. De kom han för, de som var svaga, de som var sjuka, de som längtade, så Gud, finns du verkligen? De kom han för. Han kom inte för dem som sa, jag klarar mig. Och det är likadant idag. Jesus säger inte ett ord till dem som klarar sig själv. Men den som är hungrig, så viskar han, jag är här. Jag har liv. Jag har hopp. Jag har kraft. Jag har framtid. Jag har besegrat det du sitter fast i. Jag har dött för det som du har går igenom. Jag har liksom vunnit seger för allt det där som du behöver hjälp med. Där låg han i graven. Allt så mörkt ut. Mörkret såg ut att vinna till slut. Nu firas det liksom, eller nu fanns det ingen hjälp längre. Men så kom då söndagen som idag. Och plötsligt började hända sig, det började röra sig i det andliga. Och jag tror att demonerna skrek av skräck. Vad är det som händer? Det här ska inte hända. Det här ska inte vara möjligt. Och det är liksom, det började bli en total panik i det andliga. Djävulen här, jag tror han tappade hela sitt koncept. Nej, så här, vad är det som händer? Det här går inte. Jag har precis fått dit han. Vad är det som händer? Därför att Jesus, han kom tillbaks i sin kropp. Och det som man läser grundtexterna i grekiskan, så är det som så här att döden födde ut honom. Är inte det lite intressant? Därför att döden kunde
inte behålla honom, utan det var så mycket liv i Jesus och det var så mycket rättfärdighet i Jesus, det var så mycket helighet i Jesus, att döden till slut, precis som Jona var i fiskens buk, till slut så spydde han upp honom. Och det är liksom likadant här, döden kunde inte hålla Jesus, utan till slut så födde liksom Jesus, alltså döden ut Jesus. Och det är därför också det heter i Bibeln att Jesus är den förstfödda från de döda. Är du med? Alltså det är ett intressant uttryck. Så att döden kunde inte behålla honom, därför kom han tillbaka till sin döda kropp. Och det som är just det här, det som hände var precis det fadern hade planerat, som ingen hade fattat. Du vet, för Guds vishet är större än alla professorer och alla filosofer, alla vi tänkare, alla vi människor. Guds vishet är mycket större. Inte ens djävulen i sin list och kunskap, han har rätt mycket kunskap. Han har ju ändå levt rätt länge och studerat både ett och annat. Du vet, det finns inte en bok som inte han kan. Han kunde inte förstå Guds tanke. Han kunde inte räkna ut det. För han tänkte precis som vi. Segerkrona, segertermer. Alltså, jag har vunnit en seger. Ta nästa bibelställe. Här är från första Korinthierbrevet 2, vers 7-10. Här talas det om detta. Paulus säger så här: vi förkunnar Guds hemliga vishet, den vishet som är fördold och som Gud från evighet har bestämt att bli till härlighet för oss. Denna vishet har ingen av den här världens härskare känt. Varken romarna, varken djävulen, varken makterna förstod inte Guds vishet. Om de hade känt den skulle de inte korsfäst härlighetens herre. Ser ni det? De blev lurade in av Gud själv i en fantastisk fälla. Jag ska använda er ondska till att besegra er ondska. En hemlighetsfull vishet hos Gud. Men vi känner, som skriften säger, vad ögat inte har sett och örat inte hört och människohjärtat inte kunnat ana, vad Gud har berättat åt dem som älskar honom. Ty för oss har Gud uppenbart det genom sin anden. För anden utforskar allt, också djupen hos Gud. Det fanns ett mål med skammen på korset. Det fanns ett mål med smärtan på korset. Det fanns ett mål med förbannelsen på korset. Det heter så att hängas upp på trä är att bli till en förbannelse. Det fanns ett mål med all den här övergivenheten, ensamheten, hopplösheten, mörkret. Det fanns ett mål som vi inte kunde förstå. Det som Gud hade tänkt för länge sedan. Det är nämligen precis som när en kvinna föder ett barn. Omgivet av smärta kommer någonting vackert, någonting som är livgivande, någonting som bär frukt. Målet för all denna smärta, denna process i mörkret med törnekronan, målet för det var du och din synd, du och jag, vår smärta, vår skuld, vårt mörker, vår besvikelse, våra nederlag, våra förluster i livet. Det var det målet Jesus såg framför sig. Det var där i Guds inre när han såg liksom, alltså du och jag var där i Guds inre när han såg en del av sig själv gå under på korset. Han såg dig där. Han hade ett mål med detta. Han visste vad han gjorde. Han visste att det här kommer att göra ont. Jag har ett mål. Ta nästa bild. Det här är skrivet av profeten Jesaja. Det är väldigt smått skrivet här. Mycket text jag ska läsa det för. Jag får slå upp det i min egen bibel här för att kunna läsa det. Jesaja 53. Det här är skrivet av profeten Jesaja. Det är alltså 700 år innan Jesus kom. Det är som att någon skulle skrivit det här på 1300-talet och det gällde idag. Så 700 år innan Jesus kom, så skriver profeten Jesaja, han ser någonting framför sig. Då skriver han från vers 4 så här: men det var
våra sjukdomar han bar. Våra smärtor tog han på sig. Medan vi höll honom för att vara hemsökt, slagen av Gud, pinad. Han var genomborrad för våra överträders skull, slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid. Och genom hans sår är vi helade. Vi gick alla vilse som får. Varken gick sin egen väg. Men all vår skuld lade Herren på honom. Han blev misshandlad, men han ödmjukade sig och öppnade inte sin mun. Likt ett lamm som förs bort till att slaktas, likt ett får som är tyst inför dem som klipper det, så öppnade han inte sin mun. Genom våld och dom blev han borttagen. Vem i hans släkte besinnar att när han rycktes bort från den levandes land blev plågad på grund av mitt folks överträdelse? Bland de ogudaktiga fick han sin grav, men hos en rik var han i sin död. Ni vet, allt det här hände faktiskt. Han skrevs 700 år innan. Han blev begraven i en rik mans grav. Intressant. Ty han hade inget orätt gjort och inget svek fanns i hans mun. Det var Herrens vilja att slå honom och låta honom lida. När du gör hans liv till ett skuldoffer får han se avkomlingar och länge leva. Och Herrens vilja ska ha framgång genom honom. Och lyssna på det här. Genom den vedermöda hans själ har fått utstå får han se och bli till freds. Genom sin kunskap förklarar min rättfärdige tjänare många rättfärdiga, och deras skulder är det som han bär. Vad var det han såg? Han såg din och min frihet och sa: därför vill jag betala. Därför vill jag göra det. Därför vill jag tvinga mig själv att gå hela vägen, inte avbryta processen. Därför vill jag ge mitt liv på korset. Jag vill inte bli utbytt till någonting annat. Jag vill inte slippa det här. Jag gör det för jag ser dig. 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 Mig. Jag ser hur skulden släpper. Jag ser hur bördan släpper. Jag ser hur förbannelsen släpper. Jag ser hur ensamheten släpper. Jag ser hur gemenskapen med Gud återupprättas. Jag ser hur Guds kraft kommer dig, mig, oss till det. Jag ser det. Därför vill jag gå hela vägen på korset. Där väntar en sann segerkrans. Ett sant triumftåg. Det står så här att Jesus förs fram i sitt triumftåg. Och du och jag är med i detta triumftåg. När han väl hade vunnit denna seger, han hade liksom förlorat allt och visat och betalt med sin smärta din och min förlossning, så säger han: nu är du välkommen att gå i mitt triumftåg. Den seger jag vann, den ger jag till dig, och jag tar dig med. Kom, vill du vara med i mitt triumftåg genom livet, och vi går tillsammans genom det här. Och där var det finns frihet från det här som du och jag sitter fast i, det vi blir plågade av, det som förföljer oss, det som får oss att bli lite konstiga skallen ibland. Allt där finns det seger över. Idag firar vi hans seger över döden, över synden, över tomheten. Och vi gläds varje dag över hans kraft och nåd i våra liv. Jesus, han lever, för döden kunde inte behålla honom. Och snart så kommer han tillbaka. Den här gången kommer han inte som en ödmjuk tjänare för att ge sitt liv. Det har han gjort. Den här gången så kommer han för att visa vem han egentligen är. Då kommer han visa sin härlighet, sin makt, sin storhet, allt det som han egentligen är. Och vi hittar en beskrivning av detta i nästa bibelställe här, i Uppenbarelsebokens första kapitel. Det är en kraftfull beskrivning där. På Herrens dag så är Johannes, han är Herrens dag är då söndagen för oss idag.
står det så här. Här är en beskrivning av vad Johannes upplever. På Herrens dag, vers 10, Johannes uppenbarelse, kapitel 1. På Herrens dag kom jag anden och hörde bakom mig en stark röst, lik ljudet av en basun. Alltså, har du hört en basun någon gång? Alltså, det är en stor trumpet. En tutar bra, ska jag säga det. Det är liksom inte 3 decibel här, utan det är snarare 123 decibel. Så det är liksom riktigt ordentligt tutande. Så hans röst var som en basun. Och den sa, skriv ner i en bokrulle vad du ser. Och skicka den till de här församlingarna som uppenbarelseboken handlar om i första. Vers 12. Jag vände mig om för att se röster som talar till mig. Och när jag vände mig om såg jag 7 ljusstakar av guld. Och mitt bland ljusstakarna en som liknade människosonen, klädd i en fotsid klädnad och omgjordan med ett bälte av guld om bröstet. Hans huvud och hår var vitt som vit ull, som snö. Och hans ögon var som eldslågor. Hans fötter liknade skinande malm som glöder i smältugnen. Och hans röst som lät som dånet av väldiga vatten, som Niagarafallen alltså. Och han vänder sig om och så ser han det här. Och så i sin högra hand höll han 7 stjärnor. Och ur hans mun gick ett tvegat skarpt svärd. Och hans ansikte lyste som solen när den skiner i all sin kraft. Tänk att vända dig om och se rakt in i ett starkt solsken. Och se där bara wow. Och så känner den här enorm allting skakar. Och han sa, står så här, när jag såg honom föll jag ner som död vid hans fötter. Undra på det. Vem hade inte gjort det? Och han la sin högra hand på mig och sa, var inte förskräckt, jag är den första och den sista och den levande. Jag var död och ser, jag lever i evigheternas evighet och har nycklarna till döden och till helvetet. Det är denne Jesus vi firar, att han är uppståndet. Det är denne Jesus vi ber till. Det är denne Jesus vi vill ha kraft ifrån. Det är denne Jesus vi liksom upphöjer när vi sjunger. Det är denne Jesus som vi liksom vet han har segerkronan, och vi vill fira att han har vunnit denna seger, för han är livet och det sanna källa. Och jag vet du vad, det är denne Jesus som kommer komma tillbaka en dag och ställa den ultimata frågan: vad gjorde du av mig i ditt liv? Vet man, leker inte då i den här världen som det är nu, när vi inte ser honom i sin storhet, så är det lätt att tänka, ja men det är okej, okay. Jag kan göra sig, jag kan göra så. Men när du möter Jesus som Johannes gjorde, då säger man inte ett ljud. Då säger man att liksom, ja, jag tyckte jag hade tid för annat än dig, Gud. Man säger ingenting. För det är så överväldigande kraft, helighet och närvaro. Då är sanningens stund inne. Vad har jag gjort av mitt liv? Denne Jesus har en utmaning till dig. Vad gör du av hans förlåtelse i ditt liv? Vad gör du av hans förlåtelse i ditt liv? Paulus hade en vacker bön. Jag ska avsluta med detta. Han sa så här. Inte en vacker bön, utan han till och med konstaterar. Han sa så här: Guds nåd har inte varit overksam i mitt liv. Han hade gjort något. Han hade gjort något med denna Jesus. Så att Guds nåd inte var overksam, utan den bar frukt i hans liv. Och det är den fråga Gud har till dig idag. Vad gör du av denne Jesus? Ska det bära frukt i ditt liv? Eller du klarar dig? Det är fritt. Det är fritt för dig att välja precis vad du vill. Men en dag kommer du få svara inför Gud. Vad gjorde du? Jag kan säga det. Inga argument håller mer än sanningen. Bara det. Amen.